God morgon alla glada och välkomna till dagens Bluebell Legacy-avsnitt där generation 5 föds. Idag är det fredag, gott folk. Helt fantastiskt. Underbart, jag ser verkligen fram emot helgen. Hoppas att alla ni som lyssnar mår jättebra. I dagens avsnitt så ska ju generation 5 födas. Så här har det verkligen gått undan. Destinys och Joakims kärlek är vild och passionerad. De träffades i slutet på säsong 4. Gifte sig i del 3 av den här säsongen. Blev gravida i del 4. Eller om de hann bli det i slutet på del 3. Och i dagens avsnitt så ska nästa generation födas. Ja, bullen jäser ju för fullt måste jag säga. Jag tycker de är så söta simmarna när de är gravida. Ja, som ni ser. De där två är ju galet kära hela tiden. Ja, titta, nu kommer pappa på besök också. Ja, de andra spökena har ju vi skickat ner i underjorden. För hur mycket jag än tyckte om att ha dem här så förstörde de saker hela tiden. Så jag orkade faktiskt inte mer och mer. Så att jag klickade på att man skulle skicka dem till underjorden. Som ni hör så är jag jätterosslig i halsen. Men det var så roligt att generation 5 föddes. Så att jag är tvungen att bara försöka göra en voiceover. Fast det blir kanske en del harklingar. Och så får jag pausa hela tiden. Ja, älskling, har du kommit på besök? Säger Malva. Jag saknar dig så. Ja, jag saknar dig också, min sötnos, säger Jace. Ja, och nu testade jag faktiskt att kolla om det gick att ha Kuttra 7, som jag brukar säga. Lite mys med ett spöke. Och det kunde man faktiskt klicka på. Titta. Man kan gå och mysa i sängen. Kan man få barn med ett spöke? Det vet jag faktiskt inte. Om någon som lyssnar vet om man kan få barn med ett spöke så kan ni väl säga till. Ja, vi lämnade dem därhän. Och ser ni att Joakim har börjat växa lite skäggstubb? Eller han har låtit det växa ut lite. Men det är väl så det kanske blir också när man har den här nyaste uppdateringen eller vad det nu var för någonting. Men det var väl det nyaste expansionspaketet som gjorde att man kunde, ja det var det, att man kunde börja raka sig. Så, nu har han matat hönorna, ropat på Blondie att hon ska komma ut. Och så plockar han, nej han plockade ägg först och så la han in ägg i, tillbaka in som kunde kläckas. Kläckbara ägg. Så de har han nu stoppat in, för vi har inga kycklingar längre. Och nu så får han stå och borsta och tvätta Blondie lite. Hon ser ut och tycker att det är väldigt skönt. Så gulligt när hon vänder öronen bakåt så där. Titta här, gose gose. Här ska du få lite mat, Blondie. Ja, nej det var... Ja, nu ska de iväg till skolan, Daniel och David. Ja, det gör inget. De kan gå. För det är inte de vi följer. Oj, oj, vad arg du var då. Vad är det nu? Varför är du så tjurig? Ja, två ägg kunde han stoppa in och de andra hade blivit dåliga. Vad står du och tittar på då? Tittar du rakt upp i taket, Malva? TVn är där nere. Ja, oj, han hade inte gått till skolan ännu. Daniel hade inte gått till skolan. Då får du ta snabba på. Och så är han jättekissnödig. Oj, oj, oj. Ja, men... Alltså, toaletterna är trasiga hela tiden. Jag tror att Destiny får ta och åka till affären och sammankalla ett sånt där målarmöte med sin grupp. Och så får vi ta och tjäna in lite pengar, även om vi har bra mycket pengar. Men jag tänkte kanske man ska köpa sådana här
och dyrare toaletter och handfat och sånt, så går de kanske inte sönder så ofta. Eller om man inte har en spöke till mam som åker runt i huset svävandes och förstör allt. Ja, men du städar i alla fall du, Malva. Och du målar färdigt din tavla, Destiny. Titta, den där magen är för söt. Och nu ska Joakims mamma gå ut på, eller åtminstone lära känna någon ny. Ja, det kunde hon gott göra, tyckte Joakim. Nej, men nej, Destiny, ät inte tårtan, den är inte laktosfri. Ja, ser ni? Nej, men så alltså, kissar du på dig också. Ja, men oj, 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 oj. Det tog jag inte hand om ordentligt. Jag reflekterar inte ens över att hon var så kissnödig så hon skulle kissa på sig. Ja, ja, nu får hon duscha och ta hand om det. Och du är inspirerad. Ja, nu är det ju så här. Att om bebisen föds, så kommer ju den att landa här nere. Så att jag tänker att om vi byter lite sängar, så kommer ju deras, alltså Joakim och Destinys säng, att vara här nere. Och så får Malva börja sova där uppe. Eftersom jag har gjort i ordning de yngsta killarnas rum här nere på nedre våningen, Daniel och Davids rum, har ju jag byggt om till ett barnrum och ett toddlerrum. Och alla ni vet ju, precis som jag, att toddlers här i början inte kan gå i trappor. Så att om jag flyttar ner Destiny och Joakims säng nu och flyttar upp Malvas, så löser det sig. För då kan Joakim och Destiny och det nya barnet bo på nedre våningen. Oj, där hoppade hon inifrån och ut på en halv sekund. För att stå och lyssna på lite latinsk musik. För det var en av dina pratbubblor där, ville att du skulle lyssna på musik. Och så kan du ta och gå och kasta bort den där målningen och skapa någon lite flörtig målning. Jag älskar att titta på när simmarna målar. Men ibland så tar det lång tid. Och just den här målningen tog en hel del tid. Så jag klipper snart och så puff, så är den färdig. Ja, och det ska bli den där med masken och ett fint litet glas intill. Hur är det nu romantiskt? Ja, ser ni? Puff, nu var den färdig. Då kan man sälja den. Så får man in lite pengar. Och här, men Monty, ligger du och sover på bordet, lilla söta katt. Och här har faktiskt Joakim lagat mat. Och han har lagat laktosfria Yorkshire-puddingar. Så de där kan du äta med gott samvete och må bra efteråt, Destiny. Ja, det gick fort. Du verkade väldigt hungrig. Men ska vi inte ta något så här gulligt kort när Monty ligger och sover? Nej, nu vaknar han. Ja, det har varit ju inte så gulligt. Det ser ut som en jävuls katt. Förlåt, men ja. Och här är det flörtig flört. Ja. Nu när hon börjar ta sig åt ryggen. Åh, ser ni? Gone into labor. Nu var det dags. Det var så att jag försökte åka iväg. Jag tänkte att de skulle åka och fiska, mor och dotter. Men det gick inte. För sekunden som jag klickade iväg dem så kom den där. Och nu ska hon föda. Så då fick jag klicka tillbaka dem hem igen. Så att jag kan klicka på Destiny och välja alternativet att vi ska åka till sjukhuset och föda barnet. Och då vill vi såklart ta med oss Joakim. Jag har varit riktigt orolig där. Jag tänkte, jag vet inte vad som händer om man föder barnet. Så jag vill att Joakim ska följa med.
Vad händer om barnet skulle födas i en annan värld? Stannar bebisen och korgen där då? Eller pluppar den hem liksom? Nej, jag vet inte. Så vi snabbade oss hem igen och klickade i föda på sjukhus och att Joakim skulle följa med. Ja, Joakim har bara sprungit iväg och satt sig vid en dator. Men nu behöver ju han liksom, ja kolla där sitter han med en dator och spelar. Vi måste ju klicka så att han springer in hit. Han kan ju inte missa. Bra, bra jobbat. Bra Joakim. Han, och nu får han den där födelsepaniken. Jag tycker det är så gulligt vad papporna bara står och studsar. Ja, alltså jag tycker att den här maskinen är lite otäck. Och det blev en flicka. Och nu sitter jag där och tänker en liten stund och pausar spelet. Men det syns inte. För jag tänker att jag lägger ihop. Han heter ju Joakim på J och hon heter Destiny på D-E. Så jag bestämmer att det lilla flickebarnet ska heta Jade. Jade Bluebell. Och så gullig hon blev. Ja, så gullig hon blev. Alla bebisarna ser exakt likadana ut. Det är bara lite olika hudfärg ibland. Annars är de ju identiska allihopa. Och jag köpte ju en vagga innan vi åkte iväg. För att jag tycker att den där är så söt från varuhuspaketet, vampyrpaketet. Även om det är en liten fladdermus som mobil där. Jag bryr mig inte. Jag tycker den är jättefin med utsirade ben i guld och sånt. Ja. Titta vad många tallrikar det står på golvet inne vid målarstativet. Åh. Gick det bra, säger Malva. Ja, det gick alldeles utmärkt. Jag förstår inte folk som gnäller på att det är så jobbigt att föda barn. Det gick på ett kick bara. Och så berättar de. Ja, du. Dig och Dillan födde jag ju aldrig, säger Malva. Men Daniel var lätt. Men David, det var som en skräckhistoria, berättar Malva. Ja, och så stod det att om du inte matar Jade nu så kommer någon att plocka henne därifrån. Fast hon hade inte ens skrikit. Hon hade gjort någonting. Hon hade bara legat där och sett ut som att hon sov. Ibland blir det liksom buggar på något vis. Barnet bara ligger där och sover och sover och sover och sover. Och så är det jättehungrigt. Ja. Men nu matas Jade i alla fall. Jaha, nej nej. Det räckte inte. Kom tillbaka. Hon måste ha en ny blöja också. Yes! Första blöjan bytt. Det här var ju piece of cake, säger Destiny. Jag kan ha många barn. Ja, jag tror att varje generation har fått 4 barn i den här serien. Ja, kanske vi ska ta och ändra på det. Man behöver ju inte ha 4 varje gång. Men man kan väl ha 2 i alla fall. Åh, hej, det är mormor som är här, säger Malva. Ja, jag har till och med samma kläder som mamma. De är så fina. Och du är så fin, min lilla pussgurka. Åh, vad mormor har längtat. Ja, pappa är alldeles utpumpad så han ligger och sover. Oj, du verkade väldans spänd, David. Eller är det du som är Daniel? Jag ser aldrig skillnad på er två. Om du står sist, då är du David. Ja, hejsan, det är jag som är morbror. Du var min söt liten en. Jag ska också vara med och uppfostra dig, ska du se. Åh, vad du gullig. Vi ser om han blev mindre spänd av att gosa med bebisen. Nej, det blev han inte. Han får gå och lägga sig en stund. Han är lite trött. Ja, gott folk. Det här var dagens avsnitt. Jade är född och generation 5 finns nu. Föds nu. Ja, så ha en underbar fredag. Hej!